Nu ska vi tala om Bofors och kropp. För nu ska vi vara, nu ska vi vara snälla. Ja, nu är vi i Nuremberg och här kommer vi att prata lite om Nuremberg-rättegångarna och Nuremberg-lagarna. Men framförallt den delen av Nuremberg-rättegången som kommer att handla om IG Farben. Alltså den industri som låg bakom den tyska krigsmakten. Okej, på vägen till rättegångssalarna eller platsen där rättegångarna i Nuremberg hölls så passerar vi den här skylten, Bayer. Bayer är ju faktiskt, eller var en del av IG Farben som stod bakom den tyska krigsindustrin och egentligen byggde upp Nazi-Tyskland under 30-40-talet. Idag, for the American viewers, you can speak about Bayer in the content of how they bought into Monsanto, which was the company that created Agent Orange. Agent Orange that was used as a herbicide during the Vietnam War and which sheds victims still today in Vietnam. Alltså, den viktigaste processen egentligen till hela Nuremberg-processerna är ju egentligen den här, den sjätte delen som handlar om IG Farben. Eftersom ingenting, logistik eller någonting hade fungerat i den tyska krigsmakten om det inte hade haft den tyska krigsindustrin eller det militärindustriella komplexet bakom sig. Som alltså såg till att det fanns logistik, finansiering och så vidare och så vidare. Precis som du ser liksom. Den här processen dröjde i flera år efter det att världskriget var över. Alla fälls, alltså de fälls för anstiftan till världskrig, vilket alltså är den första delen av processerna, det som handlar om konspiration bakom hela krigsutbrottet och anfall, och konspirationerna till anfallskrig. Alltså en av de här fyra delarna i det här. Det var ju också brott mot fred, krigsbrott och brott mot de mänskliga rättigheterna. Men just det med konspirationen för att möjliggöra någonting av det som senare följde. Till exempel logistiken bakom SS eller Luftwaffe eller pansarvapnet eller vad man än vill ta för delar. Så är den här firman eller företagskonglomeratet IG Farben som alltså kontrollerar dels de som framställde cyklon B, också de som tidigare framställde senapsgas, patenterade heroin och så vidare och så vidare. Det bolaget som alltså kontrollerar både Birkenau, Auschwitz, Monowitz och de döms i alla fall för anstiftande världskrig, brott mot mänskliga rättigheterna, för att ha tagit människor fångna och använder dem som slavarbete och så vidare. Redan 51 så går samtliga återigen fria på gatorna och återtar ledande företagspositioner. Och en del i detta är ju att dels är det så en liten del utav hela Nuremberg-processen som egentligen handlar om de som ligger bakom alltihopa. För finansiering, logistik och så vidare. Man säger till och med att amatörer övar stridstaktik, alltså hur man förflyttar trupper och så vidare. Men att proffsen övar på logistiken, alltså i huvud taget kunna möjliggöra förflyttning till att börja med. Det är ju någonting att ta terräng, försvara tagen terräng och sen upprätta
logistik därefter för att kunna vidarebehålla den och så vidare. Det här är ju liksom ekonomiska syften. Och om ändå de som bygger upp alltihopa som krävs för att egentligen Nazityskland ska bli den anfallande krigsmakt som den blir, men också ja, några som ombesörjer slavarbeten och så vidare och så vidare. Så här, och hur man gör sig av med människor som man inte tycker sen är industrin till nytta, så att säga, för att de inte är starka nog eller effektiva nog för att finnas kvar där, alltså avrättas då. De personerna går över tillbaka till den tyska industrin och får ledande företagspositioner. Alltså de får ju i stort sett inget straff alls. Jag menar, det är ju, det här, det handlar ju om typ 4 år för brott mot mänskligheten. Alltså att man konspirerar för att starta världskrig och att man sätter människor i slavarbetsläger och avrättar människor systematiskt på det här sättet. Det är ju ganska sjukt, och det säger ju någonting om inflytande de haft också. Om det amerikanska underrättelsetjänstorganisationen Office for Strategic Services som insamlar dokumentation och bevisning för hela Nuremberg-processen. Det är samtidigt därur, alltså som CIA skapas, vars första chef också är Allen Dulles. Allen Dulles är alltså advokaten som försvarar familjen Wallenberg, bröderna Jakob och Marcus, från deras delaktighet i alltså att gömma de här IG Farbens tillgångar på annat håll, så att inte de ska bli beslagtagna i händelse av att man förlorar kriget. Samtidigt som de också förser tyska krigsmakten med tungt vatten, med aluminium, alltså upprättandet. Det som är i Norsk Hydro med tungvatten och tyskt kärnvapenprojekt, men man har också aluminiumframställningen via nordisk lättmetall och så vidare, som vars utan alltså tyska Luftwaffe inte hade kunnat ha flygit i sina flygplan. Men man har också alltså SKF som tillverkar kullager som möjliggör egentligen att tyska krigsmaskinen rullar vidare. Allt det här finns de inblandade i, men alltså då har man ju åklagaren som ska bygga ett case och samla bevis, som samtidigt också försvarar en av de som är integralt sammansvetsad med en av de åtalade. Som kanske inte är någon slump att Wallenberg inte ens står åtalade i IG Farben-processen trots att de sitter ihop med företaget. Det här är ju ett trams liksom. Det är ju fan... Ja. Och sen dessutom så ser man ju så här, ja men att det också går till på det här sättet redan 51, så går de fria, handlar ju också en stor del av uppkomsten av det kalla kriget. På samma sätt som man säger efter Washington-förhandlingen, säger sig den här att det är inte familjen Wallenbergs förbättrade affärsmoral som räddar dem, utan det är faktiskt uppkomsten av det kalla kriget. Det vill säga de går fria av exakt samma anledning, att ett nytt krig står vid dörren och det krigsindustriella komplexet behövs på andra sidan då, i det här inför det här nya krigshotet. Så jag menar, okej, det är en svärd som tjänar pengar på krig och som faktiskt tar sig ur konsekvenserna från ett krig genom att ett annat krig också startas. Det här borde ju få människor att se vad det här är och kanske börja lyssna i det här igen, för att det här pågår igen idag. Och det har vi exempel med Nordkorea, Yemen och så vidare. Alltså där den här dynastin fortfarande förser liksom dels kallar sig fredsmäklare, men också se till att bygga till exempel kallvattenanläggningen i Nordkorea under ABB, eller förser stridande i kriget i Yemen med krigsmateriel, stridsledningssystem och så vidare och så vidare. Alltså vars utan den här krigen inte skulle kunna fortgå. Eller det skulle vara konfliktzoner. När Sverige utesluts från den fredsmäklande rollen i Nordkorea, så ser vi också hur konflikten i Nordkorea deeskalerar. In the councils of government, we must guard against the acquisition of unwarranted influence, whether sought or unsought, by the military-industrial complex. The potential for the disastrous rise of misplaced power exists and will persist.
We must never let the weight of this combination endanger our liberties or democratic processes. We should take nothing for granted. Only an alert and knowledgeable citizenry can compel the proper meshing of the huge industrial and military machinery of defense with our peaceful methods and goals, so that security and liberty may prosper together.